Programmet presenteras i samarbete med Antikmässan i Helsingborg och Bilforum i Helsingborg. Hej och välkomna till 24HDs Båstadvecka. Varje dag kommer jag att bjuda er på program härifrån. Och här är det första jag har glädjen att presentera Swedish Opens sportchef och faktiskt den svensk som senast vann en Grand Slam-titel, Thomas Johansson. Tackar, tackar. Och dessutom så har vi en expert här som kan allt och lite till om tennis från Svenska Dagbladet, Jonas Arnesen. Välkommen du också. Tack ska du ha. Jag tror jag börjar med att fråga dig. Du har precis varit i Wimbledon och precis som vanligt så har du kommit till Båstad. Var trivs du egentligen bäst? Svara rätt nu. Jag trivs, alltså, på ett sätt är det svårt att jämföra. Wimbledon är den finaste av de fyra Grand Slam-tävlingarna. Så är det klart att den står i en särklass av alla turneringar. Sen har jag varit här i så många år. Det finns en charm med Båstad, det gör det. Det är en liten turnering. Det var en turnering som höll på att dö ut för 10-15 år sedan och som har fått ett fantastiskt lyft. Så nej, jag är diplomatisk och jag trivs bra på båda ställena. Det var smart. Thomas, det är 65:e gången som Swedish Open spelas. Och i år är herrarna först och damerna sen. Varför har ni skiftat? Ja, det beror inte på att vi har tagit det här beslutet, utan det är ju ett beslut av ATP och WTA. Schemat har ju komprimerats ganska ordentligt i och med att det är ett OS-år. Så Båstad spelas ju tillsammans med tre andra tävlingar nu den här veckan, så konkurrensen har blivit stenhård. Mm. Vi återkommer till damveckan till helgen och så koncentrerar vi oss på herrturneringen nu. Årets startfält, Thomas, jämfört med tidigare, hur starkt är det? Jag tycker det är väldigt starkt. Sen är det ju lite synd med de här avhopperna med Monfils och Thomas Bergers, tycker jag. Men tittar man, jämför man vårt startfält med de andra tävlingarna den här veckan, så tycker jag att toppen är ju betydligt bättre som vi har. Jag tycker att vi har två av de absolut bästa grusspelarna i världen. David Ferrer har ju många gånger visat att han är vid sidan av Nadal en av killarna att räkna med i de stora tävlingarna. Almagro är ju en shotmaker som jag säger. När han är på bra humör så kan ju allting hända. I den här turneringen så är det tre spanjorer som är toppsidare. Det är Ferrer, det är Almagro och så är det Albert Ramos. På fjärde så finns en finländare, Jarkko Nieminen. Det kanske är han vi ska hålla som vårt svensk hopp, med tanke på att han är så populär här. Det är klart, vi ska väl inte ge upp de så att säga riktiga svenskarna. Men visst, Jarkko han har spelat så länge, han har varit tävlingen trogen, han har spelat mycket i Stockholm och spelat för svenska klubbar. Så visst, i brist på annat så får vi räkna honom som svensk, annars som halvsvensk. Men han är en oerhörd kämpe, en oerhörd fighter, en sån fantastiskt snäll kille. Och jag tror att kanske har han varit lite för snäll genom åren, med en lite tuffare attityd så hade han nog varit betydligt bättre, eller ännu bättre ska jag säga, än vad han har varit. Och jag har faktiskt träffat Jarkko och så här ser han själv på sin status i Sverige. Ja, det är fint. Det är en av mina favorittävlingar och det är alltid kul att komma till Sverige. Jag känner att när man kommer till Sverige och spelar här, det är nästan som man spelar på hemmaplan. Jag var första gången här när jag var 10 år gammal och sen jag har varit här varje år efter det. Så jag känner så mycket folk här, spelare, tränare och andra folk, så det är riktigt kul att vara här. Och publiken gillar dig? Ja, jag också gillar publiken. Jag fick alltid bra support, så det är därför det också känns att man nästan spelar på hemmaplan. När jag har hört talas om dig så säger alla egentligen att Jarkko, han är så trevlig. Det är kanske därför du är så populär här också. Jag vet inte, jag försöker inte, jag bara så som jag är. Det är kul att höra att om folk gillar det. När man går in i en turnering så går man ju alltid i min inställning att vinna varje match och vinna turneringen. Vilka realistiska chanser har du till det? Ja, jag känner att om jag spelar bra här, jag kan vinna många matcher, men det är också det finns så många bra spelare att jag också vet att om jag har dålig dag, jag kan förlora mot vem som helst i lottningen, så skulle jag gärna att gå till final också här. Tillbaka till svensk herrtennis då, Thomas. Hur ser det ut framöver?
på den fronten? Det är ju ganska mörkt just nu. Ja, vi är inne i en tuff period just nu. Vi har inte, nu när Robin är borta så blir vi ju extra känsliga med att vi har ingen riktigt som kan ta stafettpinnen efter honom. Vi har många unga killar och även tjejer som är väldigt duktiga. Men då snackar jag om tjejer och killar som är i åldern 14-16. Och alla vet ju hur svårt det är att slå igenom i både dam- och herrtennis idag. Så det kommer ju ta ytterligare kanske i bästa fall 5-6 år innan vi har någon som kanske kan knacka på dörren till, ja, till topp 200. Så du ser ingen för tillfället i alla fall Nyborg eller Villandre eller Edberg? Eller varför inte en ny Thomas Johansson? En ny Thomas Johansson kommer vi aldrig få fram. Nej, jag skojar. Jag tror mycket på bröderna Ymer och även en kille som heter Kalle Södlund som är väldigt duktig. Och sen har vi några tjejer som är intressanta också. Men som jag säger, de är fortfarande väldigt unga. Det tar ett bra tag innan de kommer upp på den här nivån. Jonas, varför har det blivit så här? Sverige som är en välkänd tennisnation. Det är olika faktorer naturligtvis. Du har ett förbund som satte sig med armarna i kors under de goda åren och trodde att det skulle fortsätta vara goda år. Du har klubbar där tränarna har blivit mer administratörer istället för tennistränare. Och du har framförallt har du tappat det här ideella ledarskapet. Tränarna arbetar, de är anställda, de har blivit bekväma. Det finns ingen som på samma sätt brinner för det som tidigare. Men vem ska ta tag i det då? Klubbar och förbund. Och framförallt så tror jag att lösningen kan vara de här privata tennisakademierna som kommer fram. Som har en helt annan drivkraft, det jag har sett, än som har funnits tidigare. Det tror jag mycket på. Magnus Norman och Niklas Kult och Mikael Tillström har Good to Great i Stockholm. Det finns flera akademier på gång. Det tror jag kan vara lösningen. Att få de bästa juniorerna dit i ett tidigt skede. Vi ska väl säga det att till den här turneringen så har Mikael Rydestedt och Christian Lindell fått wildcard. Deras framtid, hur ser den ut? Väldigt svårt att säga. Jag tycker inte den ser så väldigt ljus ut för någon av dem. Micke är lite till åren kommen, kanske är en challenger-spelare. Christian Lindell har gått tillbaka de senaste åren och nu tycker jag går en ganska osäker framtid till mötes. Här tycker jag förbundet och turneringen har gjort fel som har gett en föredetting som Tommy Robredo ett wildcard. Han kommer inte sälja en enda biljett till den här tävlingen. Och när turneringen har tappat två utländska stjärnor, ge en annan svensk. Ge Patrik Rosenholm möjlighet att få vara med. Han har aldrig fått någon stöttning. Och det tycker jag det är också det här beviset. Var är dialogen? Hur hjälper man de svenska spelarna som har kämpat i skymunda många år? Jag tycker det var ett väldigt dåligt besked till Rosenholm och andra spelare i hans situation att han inte fick ett wildcard. Till sist. Och det här kan ni nästan säga i kör fast ni bara är två personer nu. Vem vinner den här turneringen i år? Ja, det är David Ferrer. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Och jag tackar er förstås som har följt oss och säger på återseende. Hej då! Programmet presenteras i samarbete med Antikmässan i Helsingborg och Bilforum i Helsingborg.